är på väg från Mora till Vansbro och jag startar om 4 timmar ganska exakt. Det känns helt okej, bortsett från att jag har nackspärr. Det är i alla fall mycket bättre idag än vad det var igår. Nu är jag på väg bort här till starten tillsammans med väldigt många andra människor. Det sägs att det är ovanligt varmt i vattnet i år. 19,5 grad tror jag ungefär. Så det känns ju lovande. Ganska bra flyt. Men det var kul!